förresten imorgon på det där seminariet som handlade om jobbpolitiken. Ja, precis. Det påminner lite om Alexander-filmen igår. Ja, precis. Det var ett jätte... Förra gången på det seminariet, det var jättelångt. Alltså, sjukt tråkigt var det. Men för lite, jag skulle ju säga att den här gruppen ser ut att tillhöra gemytlighet. Ja, alltså, det var väldigt fina blommor du gjorde som du satte där uppe, alltså den här hörnen. Jag har angenäma gäster med mig. Så här. Och men titta, vi får angenäma gäster! Yes! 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 Yes!